No way. Kolla här då, första. Kolla här då, första försök kråka. Kolla in det här, guys. Första försök kråka. 3, 2, 1 kråka. Oh, that's close. That's close. Okej, okay, kolla här då. Andra försök kråka. Kolla in det här. Andra försök appen här. Kolla. Got him. Okej, okay, tredje försök. Tredje gången gilt. Got him. Oh! Got him. Got him. Fucking got him. Actually, bryr mig inte. Kan jag ta mig dit eller är det meningen att jag ska skjuta de här fantastiskt bra pilarna? Men akta på det! Jag tycker att de här pilarna, pusslarna är så himla kul. Jag tycker det är så himla roligt med de här. Jag tycker att det här är jättekul. Varför har jag 4 pilar ibland och ibland 3 pilar? Vad är det här för jävla piss? Ja, oh, vad kul. Okej, okay, vart är den andra? Jag blir vansinnig. Vart är den andra? Vart är den andra? Ja, där bak säkert. Oh my god, my dios mios. Ja, hur fan ska jag få den där då? Ja, är det när den där brinner så kan den elden gå upp. Oh my goodness, my dios mios. Åh, oh, kalabam. Men försvinn då! Tack. Nu exakt, Manjaman vet vad det är för streamer han tittar. Manjaman har tittat på den här streamen förut. Manjaman vet att pussel är min starka sida. Och lösa pussel är typ det jag är bäst på. Kolla in det här nu. Jag ska få pusslet. Pusslet här kanske inte är uppenbart för er. Men det jag ska få den här elden till den där facklan. Då kanske ni tänker så här, va? Hur är det ens möjligt? Elden är ju jättelångt bort. Jag vet. Jag vet att den är det. Men kolla in det här. Kolla in det här. First time pussel. Kolla. 1, 2, 3. Och nu har jag slut på pilar. Okej, okay, vi gör så här. Vi börjar där. 1. Den är på. Det där är god. Det där är godkänt. Lägger vi den där. Det där är inte bra. Det där är inte bra. Ja, det vet jag. Men den tar ju en pil. Det tjänar jag ju ingenting på. Istället för att ha 2 bubblor så har jag 1 stor bubbla. Och det är väl inte... Alltså, eller va? Kan man lägga ut 3 stora? Det säger jag nu. Vänta, kolla här. Kolla. 32 timmar in. 32 timmar och 50 minuter in. Då droppar han Peel Secret. Han droppar Peel Secret 32 timmar in i gamet. Okej. Okay. Okej. Okay. Du kan skjuta 3 pilar på samma ställe. Ja, nu Micke, vet du. Mikael Norlund och Manjaman alltså. Det där. Aldrig har jag varit så nära att banna någon i min chatt förut. Ja, okej. Okay. Ni snackar alltså skit. Det är alltså skitsnack up in here. Har jag 2 skitsnackers up in my chat? Fan vad jag är duktig på pussel. Ja, jag har sagt förut. Fan vad jag är duktig på pussel. Jag skulle klara av Portal på en play session. No doubt. Tackar. Tackar. Vet inte om det där var värt det. Men nu är det gjort. Kolla här då. Första time crocka. Got him. Oh, that's close.